Klockan är 6:30 och vi ska vänta på Konsum som öppnar 8:00. Hej och välkommen till min program. Egentligen är det Boalabets program, men han är inte här idag. Så jag, Haram, får presentera istället. Så nu har vi en gäst här idag som kan presentera sig. Så varsågod. Ja. Jag har regnat i 5 dygn nu. Guleböjen. Och knopp. Så att man blir tokig alltså. Och så behöver man ha det skyddande nätet för att inte balla ut helt. Så det skulle ju vara bra om man hade en sån imitation, men det har jag inte. Så det är helt sådär.